Detta är Ivar Hallpall och den finns i ek, svart och vit. Den är fällbar, perfekt för en hall. Du kan fälla upp den så här. Och så har du en magnet här i bakkant som fäster den. När den sitter uppe vid väggen så är den 7 cm, bygger den ut. Och sen fäller du enkelt ner den så här. Du skruvar fast den med skruvar i väggen. Och fäller upp den på ett enkelt sätt. Ivar Hallpall på stayhome.se.